Hej, det här är Berta från Haiba och nu så rapporterar jag till er framför det här Vita huset. Trump har varit president i ungefär 3 veckor och han spänner bara glöda när han skriver under papper när han förbjuder det ena och det andra. Obamas beslut flyger ut genom fönstret, han har planerat att bygga en mur till Mexiko och dessutom har han också förbjudit några människor att komma in i deras land. Var allt ännu riktigt sant? Viktor, du som är utrikesredaktör här på Yle Nyheter, så vad har Trump nu riktigt hållit på med och vad får han liksom bestämma helt själv? Hittills har han ju givit en massa order, till exempel med den här ordern om att inte släppa in folk från 7 länder i Mellanöstern och Afrika. I princip ja, kan han bestämma om många saker bara genom att skriva under ett papper. Och på kort sikt så var det ju så att det var hemskt många människor som inte fick komma, som också tidigare hade haft lov att komma in till USA, som inte sen fick komma efter att han hade skrivit under det här pappret. Men nu såg vi då att den här domaren kunde komma in och säga att stoppa belägg, att det här följer inte amerikansk lag och om ni vill liksom ge en sån här order i framtiden så måste följa lagen eller så måste ni ändra på lagarna. Och det kan inte presidenten göra själv. Det verkar ju så att han har skippat en massa Obamas beslut, så hur stämmer det riktigt? Det är helt sant att det är många av hans löften och många av hans planer som kommer att åtminstone sträva till att skippa mycket av det som Obama har försökt få igenom under sin tid som president. Vår president Sauli Niinistö här i Finland, så har han då lika mycket makt? Nej, inte närmast alls i närheten av så mycket makt. I Finland eller egentligen i alla demokratier, också i USA, så finns det en sån här tanke om att man ingen ska ha för mycket makt, ingen ska ha så mycket makt att den ensam plötsligt kan bestämma att nu gör vi saker och ting helt på annat sätt. Yeah. Och i Finland så är den där fördelningen lite annorlunda än i USA, det vill säga man har fördelat makten mera mellan regeringen och riksdagen och presidenten är sen bara den som egentligen godkänner lagarna. Han säger nu fortfarande att han ska bygga den här muren mot Mexiko. Det var han ju lovade, att han ska bygga muren och Mexiko kommer att betala. Ja. Att han kommer att tvinga Mexiko att betala för den här muren. Och jag tror, definitivt har Mexiko sagt att de inte tänker göra det, vilket jag inte heller tror att de kommer att göra. Trump kan bestämma att den här muren ska byggas, han kan ge order om att den här muren ska byggas, men den här muren kommer att vara jättedyr. Och han har inte själv makt över pengarna, det vill säga han kan inte själv bestämma att nu tar vi pengar från den här potten och sätter det på muren istället, utan det ska kongressen göra. Om den blir av så blir den inte av på en lång, lång tid. Haibos följare på Insta så hade då gett oss några frågor som de ville veta av Trump och här har jag nu några. Är Trump rasist? Det är svårt att säga om han är rasist, men många av de förslagen han har kommit med och mycket av den politik han vill föra så är åtminstone rasistisk på det sättet att den drabbar vissa folkgrupper och vissa religioner till exempel jättemycket mer än vad den gör andra. Alla verkar tycka att han är hemsk, men är det riktigt sant? För han blev ju ändå president och människor röstade på honom. Många av dem som röstar på honom är sådana människor som antingen själv har tagit ekonomisk skada eller de har blivit av med sina jobb eller någonting liknande. Och jag tror att det som Trump lyckades hemskt bra med var att han gav bilden åt många väljare att det här är någonting han kan göra någonting åt. Att han kan hjälpa dem, han ska göra Amerika stort igen. Och i det ingår det då att rädda amerikanska industrier och rädda arbetsplatser åt amerikaner och så vidare. Så för många människor så är han nog ännu en sån här typ som kan verka som en räddare, medan andra människor tycker att han är en katastrof. Kommer han göra något för miljön? Nu ser det nog ut som åtminstone alla hans planer går ut på att göra så lite för att skydda miljön som möjligt. Det vill säga han har föreslagit att man ska slopa massvis med miljöskyddsregler och lagar som reglerar till exempel vad olika industrier får göra vad gäller miljön. Och han vill slopa de lagarna för han tycker att det skulle hjälpa industrin. Att om det finns färre regler så kan industrin liksom vara friare och då kan de göra mer pengar. Varför pratas det så mycket om president i ett annat land? För han är ju ändå ganska långt borta. Så varför pratar man och spekulerar jättemycket om det här i Finland? Det beror nog på det att USA har länge varit det mäktigaste landet i världen. Och presidenten i USA, som ändå är den som har mest makt i det landet, den enskilda politikern som har mest makt, så har ett hemskt stort inflytande. Inte bara liksom så här direkt att han kan besluta att nu gör vi så här, utan också hur han talar om saker, vilka vänskaper han försöker bygga mellan USA och andra länder. Borde vi barn här i Finland fundera jättemycket på Trump och vara oroliga?
jag tror inte att man behöver vara speciellt orolig. Jag tror att det kan vara helt bra att följa med på det sättet att om man hör någonting som man tycker att det är liksom stort eller väcker oro eller så här, så är det bra att snacka om det och försöka ta reda på själv att stämmer det här och hur hänger det här egentligen riktigt ihop. Men hemskt orolig behöver man nog inte vara. Okej, tack. Viktor, nu är vi sen igen mycket klokare och kanske vi lämnar Trump för en stund och börjar fundera på vårt eget land och vår egen president. Tack.